This particular hackathon is solving real challenges that real people have. By the end of this hackathon, I feel that no one will be losing. Everyone has to gain from it. We are in the AI revolution. Let's do it for the best. Inom AI for Impact så strävar vi efter att utforska hur AI kan bidra till samhällsnytta. Och ett av sätten vi gör det på är genom Impact Hack 2025. Där har vi bjudit in organisationer med idéer på hur AI kan bidra till att lösa ett samhällsutmaning och även matchat ihop dem med utvecklare och AI-experter. Det känns superspännande. Vi har taggat i 1 månad nu inför det här. Superkul, jättekul att vara här. Alla är så erfarna. Jo, men det känns bra. Lite nervöst, men jag tror vi har en bra idé, så ja, det känns bra. I think we will just enjoy the development, and of course if we can finally win, then it's the perfect day. Welcome to Impact Hack 2025. Give ourselves a big hand for just being here. Idag kommer 10 olika organisationer få hjälp av 1 eller 2 team vardera att hacka fram en lösning. Och i slutet på dagen väntar inte bara presentationer för en väldigt kompetent jury, utan även en prispott på 100 000 kronor. So my expectations for today, I think, are just to have a cool demo, get a working small prototype out there that we can show to the rest of the people and just see what we can manage to do in a few hours. So I think what motivated me to come to this hackathon was the fact that hackathons are a great place to meet people, and also most importantly you get to build something that's practical and that will be used by people, and I think that's something that's so great that really motivates me to build something for people and give back to the community. På ett sånt här hackathon när det ändå finns en prissumma så kommer folk hit och gör sitt absolut bästa. Ja, men jag har ganska stora förväntningar på hackathonet. Det ska bli väldigt spännande att se vad kan man göra på kort tid och få en liten sak som man kan demonstrera och visa för andra att det här är faktiskt en väg framåt. Min förväntning är först och främst att få uppleva det här, ta in det här, men också möjligen inspireras för någonting ännu mer och ännu större. Och vi sökte hit för att vi dels vill få mer insikt om hur AI kan vara till hjälp för oss. Det är fantastiskt att vi fick 2 team av utvecklare och jag ser mycket fram emot att höra deras lösningar. Vi har haft jättegod relation, jag och båda teamen. Vi har ju faktiskt 2 team som jobbar med vår lösning. Och det är spännande också att se 2 parallella, olika lösningar på samma problem. Vi ser definitivt möjligheterna till att fortsätta samarbeta om vi får pengar. Det som är lite roligt är att folk förstår inte riktigt i min verksamhet hur jag hamnar i det här. För jag är KBT-terapeut och jag ska ju jobba med människor. Och de säger, vill du jobba bort dig själv? Och jag sa nej, men jag vill effektivisera min tid. Och så kunde jag ge dem rätt stöd. Dels är det fantastiskt att få vara på det här hackathonet och se alla kreativa hackers som sitter här och försöker lösa samhällsproblem. Och vi är jätteglada för att vi får vara här och lära oss mer om AI och hur det här fungerar. Och också se vilken potential som AI faktiskt har. Och samtidigt så är det ju jättespännande att se vilka andra civilsamhällesorganisationer som tänker i liknande banor, som utforskar AI, och att mötas alla tillsammans under en hel dag. One of the things that AI does is make things that are really tough problems. You can use a machine to be able to boil it down to a very simple problem. If someone can't always be accessible that is an expert, you have a way to be able to access information in ways that we've never been able to access and recognize patterns to solve problems that we've never been able to solve before. So AI is just like this really amazing coworker that has just joined our company and is amazingly smart and clever and can recognize things that maybe we have never seen before or thought about how to solve. Du får verkligen vara kreativ och implementera de nyaste sakerna. Det finns ju inga förväntningar och då får det är ju en sandbox liksom. Sometimes things work, sometimes things don't work. You have to put in a lot of thought process into building something that will finally meet the end user. And here it's not just like customer, it's like the children, and you're building something for them. So I think it's been a great learning process for me. This is quite exciting hackathon for me. It's not like a one-day sitting or something.
I have been in touch with my teammates all throughout for the past 1 month, also with the clients, and they have been super helpful in making us understand what their needs are. So this has been like all throughout a full-fledged sort of project. We have learned a lot by working together, and I would say it's a quite good experience, and even beyond my expectations. I guess always with a hackathon, you have a very limited amount of time, so you really have to try to cut down and say what is the most important things that we can do right now within this day to get things started, and then hopefully build enough of a base in this day that it can get carried forward all the way through and end the day with even something that can already be useful, hopefully. Nu har hackarna och organisationerna fått jobba tillsammans en hel dag. Nu är det dags för dem att dema för en jury. Den juryn består av representanter från näringslivet, akademin och inte minst civilsamhället. Team presentations, give everybody a big hand here now. Alla grupperna har 5 minuter var att presentera, och de får inte presentera en PowerPoint eller liknande presentation, utan det måste vara en fungerande demo. We would like to introduce you to our new web app. It's called Board Buddy to make board meetings accessible and manageable for young people. I vårt uppdrag så gör vi olika typer av verksamheter. Stort fokus är att vi hjälper unga att starta egna föreningar runt om i landet. Utmaningen är att ungdomsledda styrelser oftast bär på många ambitioner och visioner, men fastnar i byråkrati. Vi vill hitta en lösning för att se till så att de blir mer självständiga i sättet de styr sina styrelser. Den utmaningen vi vill lösa är den nationella läskrisen som vi befinner oss i Sverige. Vilket innebär att barn och vuxna för den delen läser mycket mindre än man gjorde förr. Så det är den utmaningen vi vill tackla i AI Swedens hackathon. They can actually start creating storylines with image generation which is natively captured through this particular thing. And then you go on to the next part of this. You have a choice. What should Trump do? Should he go through the door? Should he do something else? Vi sökte till Impact Hack för att vi hanterar en stor mängd data kring vår målgrupp, ungdomar, barn och familjer. Och vi ser en stor potential att analysera och dra slutsatser från de data vi har. But we have a challenge. All the data we handle is actually highly sensitive. So we actually had to say no to a lot of the external collaborations to research institutes, AI data-driven companies that want to offer the help for us. So we would like to have a tool that can identify and anonymize sensitive data for us according to our needs. By default, what it does is that it uses Gemini to figure out what are the sensitive areas here. And you can see that by default, it redirects all of those informations. And the idea is to assist in the time-consuming process of manually checking this. How? First, we are providing the visualization of the original document compared with the anonymized one. Vi jobbar med personer som har lämnat gängkriminalitet, och vi vill gärna att personer som potentiellt ska lämna gängkriminalitet ska fortsätta få stöd och hjälp längs med vägen. And it's a great challenge. We are trying to build basically some chatbot or platform for people that are trying to leave crime but that have trouble. They don't know where to reach out or what are the steps. So we are trying to kind of bridge that gap and build an easy way to people to get out of their criminal lifestyle. How do we support these people? How do we make them trust our solution and the authorities when they don't even trust their best friend? We solved this problem with Sophie AI, a chatbot integrated into the one place where these individuals feel safe, encrypted chats. Vi sökte till det här hackathonet därför att våran hantering av alla ansökningar upplevs som väldigt byråkratisk. Både för den som söker, för den som hjälper någon att söka, men också att vi själva jobbar väldigt mycket med administration. Vi tänker att AI skulle kunna hjälpa både den sökande men också oss att göra allting mycket mer enkelt. Mindre byråkrati och mer medmänskliga möten. What is amazing about this solution is that we actually know it will impact. Föreningen FVO have a backlog of thousands of applications that currently takes months. We will reduce this to minutes.
Imagine the amount of time we save and resources and money by using a system like this. So Philip here is going to demo it. Sure. The data sort of look like this. Vi arbetar bland annat med lokala organisationer runt om i världen och många av dem gör fantastiskt arbete med människor på plats. Men det betyder inte alltid att de är fantastiska på att skriva ansökningar. Så vi tänkte att AI kanske kan göra processen med att skriva ansökningar mer rättvis för dem och hjälpa dem att verkligen tänka igenom sitt arbete mer strategiskt. The way we show this is by highlighting the text of your answer and addressing individual sections of that answer with a specific feedback. Many families don't know their rights, what services they can access, or where to turn to help. Our organization focuses on helping families with NBF. So the idea is to collect all this information in one chatbot that can help the families to answer their questions, like what the kind of support they can have with different languages and also with picture or text or voice. Basically, what I would want is kind of recommendations on activities for kind of children with autism around Sweden that there's just not enough awareness. So it recommends activities and then on different criteria. So we want to use this new information to update the target page in the middle here. Vi har väldigt många besökare till vår webbsajt varje år. 2,6 miljoner kanske senaste året. Och de letar efter information och de litar på vår sajt. Och samtidigt har vi 5000 sidor ungefär att uppdatera. Vi tänkte att med hjälp av AI-verktyg så skulle de kunna hjälpa oss att skanna av sajten och se vilka sidor som behövs uppdateras när det kommer ny forskning och så. And our challenge is then to develop an AI-based automated tool. And we have several different AI agents that will analyze this question and split it into intermediate, smaller questions. På kansliet så är vi ju bara, vi är inte ens 3 heltidstjänster. Och vi ska svara upp mot en patientgrupp som består av 500 000. Vi kommer inte att räcka till och vi har heller inte pengar till att bli fler. Och därför så är ju AI ett sätt att snabbspola en uppskalning av vår nuvarande verksamhet. They get a lot of questions, more than they can answer from people who have questions about thyroid issues. So we're helping them build an AI solution that will help them answer more questions and more effectively to help more people. Our solution here, if you can imagine the user, there's one of these people who works for the Thyroid Association. They've just gotten a question from somebody and they want to be able to answer it quickly. So our idea is to use AI to support moderators and journalists to become more aware of rhetorical negative tricks and factual errors. Ja, men den lösningen som vi vill ta fram här, den tror vi kan användas av oss i olika lägen när vi har intervjuer eller leder debatter. Men också att resten av världen kan använda den här lösningen. Det blir bra för alla. I think I speak for the whole team. We felt very connected with this situation that we need healthy debates, no matter where it is being conducted. And such tool doesn't exist anywhere. This application listens to the input in real time. It analyzes the speech and it also tries to provide fact-checking besides the rhetorical analysis. Nu ska juryn då avgöra vilken idé som är bäst. Och för att göra det har de fått ett kriterie där de ska då utvärdera varje idé utifrån perspektivet att de själva är ansvariga på den här organisationen för att antingen köpa in eller att utveckla tjänsten själva. Så varje jurymedlem får ranka det här från 1 till 5 och den idén med mest poäng, den vinner. All the ideas are in a way worth investigating and take further. But we also have a winner. We start from the team that came on number 4. Sveriges Bla bandsungdom team A. And then who can be the winner? It is Team Impact Propagators för Föreningen FVO. Magnus, du jobbar på Föreningen FVO. Hur känns det?
Det känns helt fantastiskt och jag tänker framförallt på alla de människor som vi finns till för, att de kommer verkligen få ett stor hjälp av det här. Jag är jättetacksam för det här teamet som har jobbat med det här, så att vi får väl bjuda hem dem till vårt kontor och så får de presentera idén för hela personalen där också. Hur har upplevelsen varit? Vilket toppar och dalar, herregud. När det går bra så är det världens bästa känsla. När det går dåligt vill man ju bara gå och gömma sig. Men ja, i slutändan så knöt vi ihop säcken och lyckades ta hem priset. Alltså det här hackathonet och också kontakten då med AI Sweden har ju inneburit att vi har kommit igång med någonting som vi har pratat om ett tag, men inte riktigt vetat hur vi ska komma igång. Så vi är jätteglada för det här hackathonet. Det känns som att vi är med i en utveckling som är väldigt levande och framåt just nu. I'm always curious about applying AI to different topics, and I think it's great when you have some ideas that have a clear impact or have some kind of society outcome. With the tools we have nowadays, there is some very simple things we can do to actually solve a big problem quite fast. AI är inte så läskigt ändå och kan faktiskt hjälpa till med att kvalitetssäkra vårt arbete så att vi faktiskt jobbar med det vi ska göra. Mina kollegor har sagt att om det här hjälper en person att lämna gängkriminalitet så har vi redan sparat pengar hur mycket som helst för samhället. Vi har räddat hur många liv som helst, för att det här är en fråga som påverkar oss alla. Jag tycker att det är fantastiskt att få sitta tillsammans med experter i ämnet. Det är någonting som man vanligtvis kanske inte får göra. Men nu bygger AI Sweden en bro mellan civilsamhället och experterna. Det har varit fantastiskt att se vad som går att utveckla på så himla kort tid. På bara timmar har de här organisationerna och hackarna tillsammans tagit fram riktigt intressanta exempel på hur AI kan användas för att möta samhällsutmaningar. Nu ser vi såklart med spänning fram emot hur de här idéerna tas vidare. One of the other things is that these people are developers who are going into their other companies, and now they know about these societal problems that they may not have ever known existed. And now they know about them, and they know that they could actually possibly help and contribute to solving these problems. And so maybe at the end of the day, the solution that they built, they might go and volunteer their time to be able to go and finish up that solution or that implementation that they started at this hackathon. So there's all sorts of relationships that are being formed here that could potentially go forward and actually solve these problems.